här i Stockholm och känner för att spela golf idag, men vill inte åka bil. Nej, för även om det går att ta sig ända ut till Dalarö med fast mark under fötterna, tycker jag att man får bättre stämning sjövägen. Efter ett par timmar på skärgårdsbåt från City är jag framme vid målet för resan. Små Dalarö gård och golfbana som ligger i en riktig idyll. Men innan jag svingar loss får det bli lunch på en av öns små krogar. Det här ska bli gott kan jag säga. Dalarö ligger i Stockholms södra skärgård och är ett klassiskt sommarviste. Ön är en gammal tullstation och har varit bebodd i nästan 800 år. Här utanför vid Kymmendö skrev Strindberg sin bok Hemsöborna. Men de tyckte inte om hans bok så han fick ta sitt pick och pack och flytta därifrån till Dalarö. Som är här. Hallå, hallå. Hej, välkommen. Tack så mycket. Ska du spela? Tänkte det. Ja. Får man spela gratis? Ja, det är du och Jocke och Paulik. Ni tre får spela gratis. Det är de enda i Sverige. Ja, vad skönt. Men jag vill att du skriver in dig. Okej, då skriver jag in mig. Oh, ja, lite fjäsk får man ju faktiskt stå ut med. Golfbanan här invigdes förra sommaren och har 9 hål. Men det är ingen korthållsbana utan en riktigt sympatisk bana med bland annat 2 på 5 hål. Bengt Lorix har designat banan som ligger på gammal ängsmark. Det är en sån liten idyllisk golfbana måste jag säga som kommer nog växa ju mer man spelar på den. Plus att den lär väl kanske också växa till sig. Med den är nyöppnad, men den är rätt lurig och rätt rolig att spela faktiskt. Det är Jocke Häggman som har banrekordet, men jag var riktigt nära att ta honom. Jobbala! Nej, easy bird. Smidig som en tiger. Ja, det är inte bara jag som tagit sjövägen hit. Dalarö har besökts av både vikingar och krigande ryssar genom historien. Ön ligger vid en av de vanligaste farlederna till och från Stockholm. Det är inte så lätt att styra. Min älskade, du är. Så underbar är du, min vän. Och ser så vacker ut. Och älskar dig, det ska jag än. Men vikingarna hade nog inte haft någon större användning av mig. Själva hotellet, Små Dalarö gård, har nästan 200 år på nacken. Den gamla herrgården stod tom och höll på att förfalla under en tid på 1900-talet. Men för 20 år sedan började gården renoveras. Och nu är det ett perfekt ställe för en helgutflykt med god mat och kanske en roddtur och en mysig liten golfrunda. Eller lite puts på putten. Fan.